Hej alla allesammans, Alex Månsson här och ja. Yay, Simon. Och Simon här. Och Glenn, du får vara tyst för det kommer bli kommer eka annars. Glenn sitter i samma rum som jag. Om ni nu har sett Glenn, jag är inte säker på att jag laddat upp det avsnittet. Glenn är i alla fall min pappa. Så. Du laddade upp det avsnittet, Alex. Nej, jag är inte riktigt säker. Du kan inte ta det ut för det är middag för dig. Ja, men allvarligt, Simon. Jag ska bara se vilket som är här. Kan du ta det ut, tror jag. Nej. Men den är ju kvar där. Nej, det var fel. Du är på den sidan. Du kan ta det ut. Problemet är att jag hade tagit mig in min ingång. Och jag stänger liksom inte när jag är där inne. Och det var jag som hade bytt ingång. Så då hade Simon satt sina ungar där. Nej, du ska ju... Fattar vad jag menar. Jag har fått en äggfarm på halsen som jag. Jag har satt i kabel. Vad menar du? Ja, det var ägg som jag sa. Jag har inte sagt åt det, det var lite småtyst. Det ekar jättemycket. Det kommer eka jättemycket. I videon. Ekar det när jag säger något? Nej, inte när du säger något. Jag ska faktiskt ta på mig headsetet. Så förlåt för att det kommer bli lite brus här. Men jag kommer höra så mycket bättre nu. Så ni kanske ska skriva ner... Sådär! Jag vet inte om det är så stor skillnad, men... Alex William har en asnice grej i hans hus. Jävla datarum. Det kallar jag... Vad är Williams hus då? Nu går ner i tågcentralen och tar den enda railen som finns där nere. Okej. Det är faktiskt den enda railen som jag har byggt. Så han har typ 10 000 under marken? Nej, det är fel nedgång. Vad är fel nedgång? Du ska inte fler? Centralen. Jaha. Inte det under marken, det är centralen. Ja, men jag hittar ju inte. Hur ska jag kunna... Jag vet, jag har inte dratt denna railen här bort. Jag ska... Jag har inte ens fått betalt för... Okej, är detta Williams hus? Ja, William Antons. Det regnar genom taket. Jag vet, här i datorrummet. Tack för denna. Nu kör vi. Men Simon! Sluta. Jag står på denna sidan då. Gaming. Nu kör vi lite gaming. Jag har fått asmycket runt en flash. Jag har en del på mig. Jag har runt en flash. Runt en flash. Men jag vill ha betalt för all den här power railen jag har gett dem. Okay. Men du Alex, jag har inte fått betalt för all min power rail jag har lagt här. Och det är en stack power rails. Och lite till som... Stackars William Anton. Nu måste jag upp och sätta mitt hål. Ja, det blir en dyr räkning. Eller Simon. Du har betalat väggarna här som jag har byggt. Simon. Ja. Du pladdrar väldigt trevligt och så, men jag är säker på att tittarna kan tycka det blir lite mycket. Om du förstår vad jag menar. Ja. Men i alla fall kan jag TP till dig. Till vem? Till dig. För att jag ska visa. Om jag skriver slash home kommer jag till vårt gamla hus. Sätt dig på huset. Men Simon, jag håller på att visa. Jag håller på att visa. Så ja, jag kommer till vårt gamla hus. Och jag vet inte, men det är nog de bugg med sig kotte. Och om vi slår på far här så är jag inte riktigt säker på vad det är nu. Men... Okej, då är det på denna sidan här någonstans. Nej. Åh jävlar vad grej för att det är ett hus här, Simon. Kan du svara på inte eller på det så får jag måste dit. Nej. Jag är här, då har vi ingen... Ja, men jag har mitt pub här borta vid detta huset. Men, ja. Har du skickat? Nej, jag ska bara kasta av mig lite grejer. Jag hade hela inventariet fullt. Ja, nu hittar jag inte det stället bara för det. Men det stod en stor träklump här någonstans.
Okej, det är typ... Där! Där! Så, ni ser. Där är bara en stor träklump. Och... ja, jag har aldrig varit där borta. Jag vet inte vad som väntar oss. Alltså den, jag har varit där innan. Det är något helt konstigt det. Jag kommer till dig nu, Alex. Jag TP. Slash TP accept. Tackar. Vad var du på väg nu? Till träsaken? Ja. Det är något där. Jag vet, det är en, det står skyltar vem det är som bor där. Så man kan ju banna han. Fast det är inte alls säkert att det är han som har griefat. Vi har inga bevis för det. Nej. T-bins, han är fan typ admin. Eller han är VIP i alla fall. Är han? Ja. Han har jag sett många gånger, han har ett fuskat svärd. Jaså? Du ser i chatten nu, T-bins. Ja. Det var väl passande att han skrev det. Här satt det, alltså, sist jag var här så satt det fullt med power rail här. Det var innan du griefade eller vadå? Ja, jag satt tillbaka det såhär. Ja. Kaffe, latte och cappuccino. Han har ju vad står det? Jag vill ha latte. Tibins was here. Okay. Alltså, jag har latte, jag med. Jag kan inte, du kan inte ha latte. Det här står ett jävla huvud. Oj, det var någons. Det är jättemånga huvud. Nej, ge mig, vi måste sätta tillbaka det. Ja, jag ska vara. Okej, du får tillbaka det, jag vill inte ha det. Är du? Alla är av samma person också. Eller folk med samma skin. Titta. Jag vet. Och det är exakt samma land. För jag har huggt huvudarna. Jaha. Tittat. Mat. Random. Potion. Kol. Är han för... Eller, du vet det stora trähuset? Ja. Det är med en kabelstumpel rakt upp. Gå in där. Ja, jag är på väg. Han har... Han får en med table. Och här uppe är ett brewing stand. Och han har is som man kan hacka så det regnar vatten. För mig jag regnar hackat... tyvärr inget vatten. Jo, han har is. Man kan hacka det så kommer jo, det vatten. Men det kommer inget för mig. För det mig kommer det. Typ lag. Jag tar mig upp. Men jag vill liksom hem. Simon. Jag kan inte skriva slash home för jag kommer bara till vårt gamla ställe. Okej. Okay. Du får gå hem och acceptera min teleporteringsförfrågan. Ja. Så, home. Nu svarar jag så. Fel, du har inga väntar i teleporteringsförfrågan. Nej, hur fan ska jag kunna hinna skicka så? Jag tänkte bara att du hade så att du hade det uppe vid pilen. Hur skulle jag kunna ha den här på PP någon i hela avsnittet? Vet inte. Den här kvartspilen. Har du visat glänsus? Nej, jag måste sätta mitt home först. Lasset. Alltså min potion farm är så fin. Och jag har inga bryggställ. Jag har ett stack för jag hittar placementsbadet. Och här är Glens små stugor, typ. Och här är Glens stora stuga. Vad fan han nu har i den, det vet jag fortfarande inte. Han har bibor. Och jävlar vad med ugnar! Mm. Vi ska se här under om vi inte kan ta oss in. Men du vet att jag måste klippa bort om vi kan det. För annars så kan... Nej, vi kan inte ta oss in här heller. Säker på det? Ja. För att om folk ser det, då kan de ju gå in. Ja.
Det är något som är knäppt. Glenn har byggt sina luftrum. Lite vad som helst. Här är en karta över ön. Så här är väl Glenns bybostäder då. Och här är... Här är då... Det är där bak tror jag. Är det vid din karta? Ja. Och här är typ några farmer eller något. Här är mitt ställe. Massa träd. Något litet vatten mellan rum. Det här någonstans. Här är det. Jag ska bara titta på den här kartan. Vad är det där för något vatten? Alltså, flytta på dig. Det är det som är där. Jag har detta. Okej, då måste jag fylla igen det. Nej. Alltså där är ett vattenhål typ. Måste ta ut den kartan. Du vet min sån pil. Varför får jag inte item framen? Jag vet inte. Nej, högg sönder. Där låg den. Men sätt dit kartan igen. Nej. Men vad ska du, om du inte ska ha den, då vill jag ha tillbaka items. Men jag vill ha kartan. Alltså jag vill. Men vill du ha items framen då? Nej, den kan du få tillbaka. Fast det var fint att sätta ner det bort här, men nej. Vad är det då? Här. Jag är vid ditt hus. Åh, oh, det ligger nedre borta. Nej, det är min nedre bort. Åh, oh, jag behöver solsänd. Förtrollningsram, den så mycket kostar att jag inte plockar upp din nedre borta. Kan man lägga för såna... Åh, jag ska bara göra en grej åt dig. Alex. Så, och sen så ska jag... Och så tror jag inte några diamonds med. Perfekt. Så ja, nu kommer jag till dig, Alex. Nej, det gör jag inte. Jo. Men alltså... Jag är inte ens där. Gå till din sån karta. Ja! Det blir en sand. Ja. Yay! Ja. Ja, jag är hemma. Jag är hemma, pappa. Ja. Blev du glad du, Alex? Vadå? Ja, där du att jag fick ett brewing stand. Sätt bara ut och sätt en skylt på det. Ja, jag ska. Jag håller på att crafta skyltar. Det är inte så att jag har skyltar på mig hela tiden, nämligen. Hur många brewing stand vill du ha? Jag har 58 kvar. Jag behöver inte sådär jättemånga. Var tog min skylt vägen? Alex. Oh. Byggd ställ. Vill du ha ett till? Kan... Eller testa att du... så att du inte kan hugga det här nu va? Jag kan inte öppna det och jag kan inte hugga det. För det är samma jag har borta vid middag. Ja, bra. Om jag vill ha ett till, ja. Vill du ha ett till? Ja. Du får tre. Okej, bra, för jag har inte fler skyltar. Jag tänkte väl det, för du, Minecraft är alltid tre. Man får ju alltid tre. Alex. Del. Två. Här får du en tredje. Det är som en sån nice. Jag var ju nedre där och hittade. Och vi hittade Blazewoods-barn, va? Gud, ställ. Tre. Bam. Då ska du braida. Jag ska inte broa någonting just nu. Jag ska...
ta diamonds. Så ska jag krafta en diamond helmet. Och sen ska jag krita in och titta vad det kostar att laga den. Men kan du ens öppna? Det är glänsfart. Jag har en ingång. Nej, Simon, du ska inte komma in nu. Du får ta din egen. Men du tog ju min. Jag tog inte din. Det här är min. Men förra gången. Nej, jag har haft min där mycket längre än dig. Ja, men du tog den sist. 15 eller 19. Okej, det kör vi 5. 5. Så, nu är min sån lagad. Ska vi krafta såna och såna där. Och de behövs inte lagas för de har ingen sånt. Jo, glans. När du borta fram började hända grejer med nu. Då. Har jag protection 1. Och... Är det inte fint där inne att han har kunnat skaffa så mycket diamond? Jo. Åh, jag skulle vilja ha lite diamond. Projektiv protection 1. Kan jag inte få något användbart. Simon, vill du ha ett par halvutslitna skor och byxor i diamond? Ja. Ja, jag vill alltid ha diamond grej. Dumma. Ja. Alltså. Du har väl stängt din ingång nu, va? Ja. För den får aldrig vara öppen. Ja, jag kör alltid min open-closed. Okej, nu har jag mer armor. Men jag behöver käk. Har jag mitt bröd här? Simon, har vi en vetefarm någonstans? Ja. Här borta. Vänta, jag måste ta alla mina ben. Jag måste skaffa mer bröd, nämligen. Du kan följa med mig när jag gräver ut det stora utrymmet så kan du bygga en superstor farm så du får 5, så du får en dubbelkista full med vete var går du skördar dem. Alex, skulle du kunna tänka dig det? Ja. Ska jag hjälpa dig att gräva ut eller vad sa du? Ja. Jag ska bara bone meal upp allt här. Jag måste ändå hämta lite torches, ja. För vi måste lysa upp den, så ska du spana så sjukt med mobs. Och då blir det en mobfarm istället. Jag behöver också torches för jag har inga. Okej, jag kan nog crafta för jag tror jag har någon stack hål. Och jag har, om man säger så, jag har inte lite med sticks. Jag craftade 8 stack. Alltså du kan verkligen överdriva. Varför crafta 8 stacks liksom? Jag? Det är bara jag som craftar 8 stack. Så du kan få en stack. Så idag i skolan har vi fått våra first class grejs i Mojs för äldre tittare. Och ja. Ganska nice. Speciellt den tiden vi fick sitta och bara mejla till varandra för alltså slapp vi det konstigt. Tack för torchen, Simon. Ja, ja, du vet en gång ner där vid glastullen, bara går ner i den. Och okay. Då bara fortsätter man igång i det här. Du får visa mig vad jag ska gräva sen. Ja, det är ändå utgrävt i en stor fyrkant. Det är 200 gånger 200. Känns som att den kan slita lite på min pick. Och det är bara jag som... Nej, jag har unbreaking. Detta ska vara oförstörbar 3 pickaxen, japp. Yep. Jag har oförstörbar 1 pickaxe, men det är efficiency 5, så... Jag har oförstörbar 3 och inte efficiency. Jag kanske ska ta efficiency 5. Oj, din hacka. Du hackar jättemycket, Simon. Simon, om du hör mig, du hackar jättemycket, Simon. Så, oförstörbar 3 efficiency. Du hackar jättemycket, Simon. Okay. Det är ingen mening att du pratar. Jag hör det. Det är bara för alla som liksom tittar, är det bara jättejobbigt. Vänta, säg något. Säg. Ja, nu hackar jag inte längre. Vänta, jag ska bara lägga in mina saker.
Jag står och väntar ändå. Nej, det är... Va? Fortune 1. Jag behöver stå i XP-farmen. Varför? Min Unbreaking 1 Efficiency V har nästan ingen durability kvar. Okej. Okay. Det var en annan jag hade i min hand som var Fortune 1. Ja, men jag kommer avsluta den här episoden här, så ses vi i nästa video.